Här så ska jag beräkna triangelns area i A-uppgiften. här. Och det jag gör då är att jag sätter ut den här längden till A. Och då ser jag att här är närliggande katet, motstående katet. Så jag kan använda mig av tangens. Och Tangens 42 grader är detsamma som motstående katet 12 dividerat med närliggande katet A på det där sättet. Så jag får att A är det samma som 12 dividerat med tangens 42 grader. Och Så slår jag det här på min och Då får jag att 12 delat med tan 42 grader. Det är 13,3 meter. 13,3 meter. För alla mått här De är angivna i meter. Sedan sätter jag den här till B. Så då får jag att B. Det här är ju då motstående katet till den här vinkeln. Och här är närliggande katet. Så det är också tangens här. Så B delat med 12 är det samma som tangens 57 grader. På det där sättet. Så det jag får då det är att B är lika med 12. Tangens 57 grader. Sådär. Och så räknar jag det så får jag det till 18,48 meter. Så den här sträckan är alltså då 18,48 meter. Och den där är 13,3. Och då kan jag räkna arean. Arean då är det samma som basen. Alltså vi tar 18,48 plus 13,3 multiplicerat med höjden som är 12 och delar det med 2. Och Det här blir då 31,78 multiplicerat med 12 delat med 2 som då är lika med 190 kvadratmeter. Det ska väl sättas ett ungefär lika med här också eftersom det inte blir exakt så. Då är A-uppgiften klar. Sedan i B-uppgiften ska jag beräkna omkretsen. och Då behöver jag veta den här sträckan och den där sträckan också. Om jag kallat den AB så kallar jag den där sträckan för C. och Då ser jag att det här är hypotenusan i den här triangeln. Så om jag har närliggande katet delat med hypotenusan så jag tar här och skriver cosinus 57 grader. Det är detsamma som närliggande katet som är 12 delat med c. Så Då får jag att c är detsamma som 12 delat med cosinus 57 grader. Sådär, på det där sättet. Och Då får jag den till 22,0 meter. 22,0 meter. Och så kallar jag den här sträckan för D. Och då ser jag att det här är hypotenusan i den här triangeln. Här har jag en närliggande katet till vinkeln och hypotenusan. Så det är cosinus igen. Eller jag kan använda mig av sinus. Den här sträckan visste jag var exakt 12. Den här hade jag ju beräknat själv till ungefär 13,3. Så jag använder 12 här. Så då tar vi sinus istället. Så Sinus 42 grader är detsamma som motstående katet som är 12 dividerat med hypotenusan som var d. Alltså är D lika med 12 genom sin 42 grader. Lika med och då får jag det till 17,9 meter. Så omkretsen är alltså då 13,3 plus 18,48 plus 22,0 plus 17,9. Alltså den sträckan adderat med den sträckan adderat med den sträckan adderat med den sträckan. Och det här då blir om jag avrundar det till 71,7 meter.